Jag tror att vi alla mer eller mindre följer situationen i Ukraina just nu. Det är en horribel situation som landet har hamnat i. Vi ser bilder på pappor som lämnar sina barn och fruar för att försvara landet. Och vi gör rätt i att be för Ukraina, dess befolkning, för presidenten och försvaret. Och ikväll har vi bön här i församlingen 18.30, då vi också kommer att be för Ukraina och för Europa. Och nästa vecka, vecka 10, måndag till söndag, utlyser vi en bön och fastevecka. Och ett av våra mål kommer att vara att be för Ukraina och för Europa. Välkommen att delta i den här bönen och fastan. Förutom att det pågår bönearbete i församlingen, så vill vi också vara med och ge ett nödhjälp, bistå med resurser för de som lider just nu på grund av kriget. Vi har varit i kontakt med Trosgnistans mission och de har ett etablerat arbete där på plats, bland annat en fadderbarnsverksamhet och annat också. Och genom dem vill vi skicka en nödhjälp. Vi har i ledningen träffats igår och pratat om det här, att det skulle vara härligt att få samla in 25 000 kronor, att det är det, om inte mer, som vi vill skicka genom Trosgnistan till Ukraina, genom vår församling, genom vår second hand verksamhet via Trosgnistan till Ukraina. Om du vill vara med och bistå med hjälp till de nödlidande, så kan du swisha in din gåva. Du kan använda plus eller bankgiro för att skicka in din gåva. Markera den bara med Ukraina, så är det öronmärkt just för detta syfte. Vi har bedjande händer, men vi har också givande händer. Vi ber och vi vill också ge. Tack för att du är med och hjälper oss att hjälpa Ukraina.